Vi lanserade ju i slutet på förra året någonting som vi kallar för aktielånprogrammet. Yep. Vilket kort och gott innebär ju egentligen att du som kund hos Nordnet kan få dina aktier utlånade mm. utan någon egentligen större krav på ansträngning mm. och sen då får du en liten ränta. Mm. Och Det som just nu då är så kul, mm. det är för att nu gör vi första utbetalningen. Ja. Och det här funkar ju. Ja. Det är ju en hel del som jag har sett på Twitter, Amen. och även på Sharewell har jag sett några ja. som har skrivit att nu har de här första kronorna börjat trilla in. Fortfarande ganska liten slant, ja. men jag tänker så här, allting är ju bättre än ingenting. Alla bäckar små var det ju någon som sa va? Eller någonting i den ja. stilen. Nej, men he Helt riktigt. Det är, det är ju superroligt att se att det fungerar. Och Mottagandet var jättepositivt när vi lanserade och nu när första utbetalningen kommer så är den ännu mer positiv. Eh, och, och Även om några av... Jag har varit inne och sett några sådana här kommentarer också. Och, och, ja, någon som har fått 15 spänn och någon som har fått 30 kronor. Och sådär, men man liksom bara... Ja, det är ett litet belopp. Men det funkar ju och ja, jag hade inte förväntat mig de här pengarna. Det är, ju, och det är därför det är ganska intressant ur investeringshänseende. Det här är liksom bara ”läggs på”. Mm. Uh, så Om vi ska förklara aktielånprogrammet i liksom korthet så innebär det ju att har du aktier på din kapitalförsäkring mm. så ställs de till förfogande för utlåning. Ja. Men det betyder ju inte att de alltid kommer att lånas ut, eller hur? Nej, precis. Utan lånemarknaden handlar ju, som alla andra marknader, om utbud och efterfrågan. Och Det finns ju många tillfällen när det inte finns någon efterfrågan på att låna ut en viss aktie. Och Det finns ju tillfällen när det är en jättestor efterfrågan på att, låna ut, eller att få låna en, en, en viss aktie. Så det där varierar ju över tiden, men därmed så finns det ju då en prissättning på den här marknaden. Det vill säga, hur många procent är jag villig att betala dig i ränta om jag får låna dina aktier? Och Då varierar det ju som sagt över tiden, så att det är ju svårt att här och nu sitta och säga, så här mycket kommer man att få. Äh, och Det är ju en sån vanlig fråga vi har fått, hur mycket man förväntar sig i ränta. Mm. Äh... Och Enkelt när man förklarar det så är det ju så här, det finns det en större efterfrågan på aktier där man har en negativ syn. då. Ja. För Det är ju det det handlar om, blankning. Mm. Folk som tror negativt om bolaget vill ju försöka få aktier för att spekulera på nedgång. Och blanka. Och blanka. Uh, Och blanka. det är ju för att de tror att bolaget går dåligt och sen en del har ju en sån här... När det har gått väldigt, väldigt bra så tror de att det finns någon form av mm. liksom, bounce back-effekt. Mm. Och Då kan det också öka efterfrågan. Ja. Men räntan... Man, man kan väl också säga att ja, det är ju en av anledningarna till varför du vill låna en aktie. Ja. Sen så finns det ju andra typer av sammanhang där du behöver låna aktier. Och det är ju när du ska konstruera en, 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 någon typ av finansiell Produkt, vad nu må det vara, alltså en strukturerad... Hävstångsprodukter. Hävstångsprodukt? Hävstångsprodukt, etc. Ja, bull, bear. Alla de här har ju olika typer av såna här inslag i sig. Ja. finns också liksom en, en marknad där, men ja, det är väldigt många som gör det för att antingen balansera sin portfölj eller stora institutioner, eller vilka nu är, hedgefonder, vad nu är, som vill balansera på något sätt, skapa ett skydd. Eller för den delen helt enkelt bara spekulera i en nedgång. Ja. Mm. Ja, men det du egentligen försöker här nu är ju att nyansera bilden lite med aktielån. Mm. Ja, för det man som privatsparare direkt tänker på när man hör blankning ja. är ju... De här liksom, Ja, men otyg och hedgefonder någonstans i ja. New York som sitter där och, och... Pressar ner kurser. Pressar ner kurser. Och sen dricker en massa champagne. Ja. Ja, och Det är ju inte riktigt liksom verkligheten. Men man behöver också ha en förståelse för blankare som funktion i marknaden. Mm. För de kan ju trycka ner kursen, inte ur ett manipulativt syfte, men ur liksom, konkret, de tror inte att det här är fair price. Yep. Och Marknaden är ju biased mot köpsidan i form av att det är enklare att köpa en aktie än att sälja någonting mm. som du inte äger. Ja. Så blankning har ju alltid varit eh, lite svårare att göra. För det finns inte tillgängligt aktier att låna. Nej, precis. Så En sån här produkt ökar ju möjligheten för blankning i marknaden och därmed också möjligheten till en mer fair-price. Ja. För eh, en blankare som säljer aktier den inte har mm. genom att låna på sig. Ja, det skapar ju ett säljtryck i kursen. Ja. Det... Eh, och, och därmed kan det ju få aktien att gå ner. Men om marknaden då är rationell och tror att det här bolaget är ju faktiskt värt så mycket som aktien är prissatt i, då kommer ju någon på andra sidan stå och köpa. Mm. Och se till så att, jo men vänta nu, det här är ju faktiskt värt priset. Ja, men precis. Så blankarna fyller ju en väldigt bra funktion ja, de i absolut. form av att effektivisera marknaden. Precis, du får en effektivare marknad när den här funktionen mm. finns där. Och, och Det du beskriver är ju också ett sätt att faktiskt, du undviker ju du undviker prisbubblor på det sättet. Ja. Att om det finns någon som faktiskt sitter på andra sidan med någon slags rationellt tänkande. Inte för att de andra inte är rationella i det, men, men liksom det finns någon som... Ja, men nu är den här alldeles överköpt. Den är inte ja. värd de här pengarna. Jag tror inte på det. Ja, men då, kanske det kommer, då kommer det ett tryck på den på något sätt. och Det ja. kan vara just det här blankling, blankningstrycket. och Det betyder ju att du får ju ett bättre pris, ja. för den här, ett, ett rättvisande pris. Eh, vilket gör att du får en effektivare marknad. Det, ja. det, det spär ju också på just spreaden. Eh, blir ju blir liksom tajtare och, och bättre du får en bättre omsättning i den aktien. Eh, och och det, Precis, spread då är ju skillnaden mellan köp ja. och sälj. För en del lite mindre bolag är ju antalet som handlas över en dag ganska få. Ja. Och ibland liksom obefintlig. Mm. Och Då kan ju skillnaden i, i köp och säljkurs bli ganska stor. Mm. Så det här är ju också en förhoppning att, eller blankning, äh, teorin är ju i alla fall att prissättningen blir mer effektiv. Precis. Men jag, jag tycker ändå att det är relevant att man ställer de här frågorna och diskuterar det, för det är inte helt klart. Nej. Äh, liksom alla har inte helt klart för sig blankning. Nej. Äh, och Det är ju faktiskt så att i en del länder så är blankning till och med mer eller mindre otillåtet. Men i Sverige så är ju faktiskt blankning tillåtet. Mm. Och Teorin är ju ändå att det medför en mer effektivare prissättning. Mm. Och det är egentligen vad vi alla vill ha på börsen. Ja. Äh, även om det kanske känns nice när man sitter där och äger någonting och det bara rusar. Mm. Men väldigt ofta när vi ser de här spekulationsbubblorna mm. som faktiskt uppstår. Mm. Och jag kanske nästan skulle vilja hävda att de uppstått oftare de här senare åren. Det de här mikrobubblor som eh, Midsona, Svolder, Huvudstaden. Eh, det är ett gäng sådana illikvida aktier som bara tog tokrusat. Yep. Hade det funnits en effektivare utbud efterfrågan där för blankning så hade det kanske kunnat stanna yeah, någonstans yep. på vägen. Ja, absolut. Ja, eh, För det är det är liksom, det från, från, frånkopplades de fundamentala värdena. Ja. Men, men jag fattar att man som eh, småsparare, privatsparare eh, runt om i landet inte har full förståelse för att det har inte varit så tillgängligt. Nej. Och då, så man måste fortsätta prata och utbilda om det här. Ja men Precis, och då finns det ju ett resonemang kring ja. det som man kan föra med sig själv eller föra tillsammans med någon annan. Och det är ju liksom, Självklart så vill man att det man äger Mm. Att det ska is the limit, eller att man vill att det ska bli värt så mycket pengar som möjligt. Men det är ju då med betoning på att det ska vara värt så mycket ja. som möjligt baserat på, på, på någonting som liksom finns eller någonting som är fundamentalt. Eh, jag hade den här diskussionen med min svärfar just om det här. Mm. För liksom, min svärfar han är en traditionell aktieägare. Ja. Eh, han går på bolag, stämmer, och han älskar sina aktier. En låter som en uh, härlig karl. Ja, <laughs> ja det, är han. det är han. Han har en fantastisk dotter också, det tycker jag är trevligt. <laughs> uh, men, uh, ja, men när vi pratar om det där då, så så säger han ja men blankare, det är ju ett jäkla otyg precis ja. så som det är lätt att liksom haspla ur sig. Och de, de är ju bara där för att trycka ner kurser. Och så, här. så hade vi just resonemanget som vi precis har haft här. Ja men, ja. Du får en effektivare prissättning, etc. Jag sa, men om du direkt kan få tjäna pengar på det här. Då, alltså Om jag tror att... Nu, nu outar jag hans portfölj, ja men han har ju, ju Arhaus Karlshamn, till exempel. Ja. Eh, ja. Men, men om jag säger så här, ja men du får... 2,5 i ränta om jag får låna dina aktier. Du har fortfarande samma rättigheter. Mm. Men bara jag får låna dem, så får du 2,5 ja, var en lite tveksam först. Ja, men du tänker ju sälja dem sen och blanka dem. Ja, det är mycket riktigt. Men ska du sälja dina aktier i måndag säger jag, eller inom ett halvår? Nej, nej. De har jag ju på lång, lång, lång sikt. Den kan jag inte göra mig med. Nej, men precis. Så Du har kvar dina aktier, du har kvar dina rättigheter, men jag ger dig 2,5 extra. Ja. För Det långsiktiga värdet, det du är ute efter med dina, med dina aktier, det har du ju kvar, men jag ger dig 2,5 extra procent. Ja. Det blir liksom som att jag versus min tro versus Svärfors tro. Och han kan tjäna pengar på den. Han blir i princip mer en vinnare vad som än händer i det, för att han har bara kvar samma rättigheter men eh, han får extra 2,5 procent. Jag kan ju ha rätt eller fel naturligtvis. Men förhoppningsvis, för hans skull, så, eh, ja, på ett sätt så kvittar det nästan för att han tänker ha dem långsiktigt kvar. Ja, han får ju utdelningen, ja. och om du säger att aktien skulle då gå ner, mm. kan jag ju ta den där räntan och köpa lite mer aktier. Precis. Så har jag ju fått en liten vinst i, i, det, och, i, den, i det formatet också. Helt riktigt. Och, och Det är ju det som är egentligen det här aktielånprogrammet i nötskal. Mm. Ha, har du då en kapitalförsäkring så bara, om det är någon som vill låna så finns den där tillgängliga. Ja. Och så erhåller man en liten ränta. Ja, helt rätt. Uh, och och då ska Vi, vi säga att att vi, vi, vi lånar ju inte ut vilka aktier som helst utan vi har ju olika typer av kriterier. De står ju mm. mer om på hemsidan men, men, men det ska ju vara någon... Alltså vi har ju en, hur likviden ska vara för det första, så att vi ja. inte liksom, eh, lånar ut i princip någonting som är onoterat. och ja, blir det är ju en ganska stark kurseffekt. Helt riktigt ja. Helt riktigt.